Goddag min vän. Hej och välkomna till en splitter ny vlogg. Idag så ska det hända lite roliga saker. Vi närmar oss dagens destination och vad som händer idag. Ja, det ska jag förklara nu. Inte ens jag vet det, Linus. Aj, aj, aj. Lilla väskan tog jag idag. Ja, men som ni ser här så står det CCM på väskan. Det innebär att det är lite hockey på gång. Så här är det. Garpenlöv ringde. VM ska snart dra igång nere i Riga. Så han har ju ringt Sanken. De behöver en fjärde keeper, men de måste kolla så att jag klarar trycket innan. Så att vi ska in och träna lite och Sanken ska drilla mig. Och han hade tydligen två riktiga proffs som skulle med. Och för er som inte vet vem Sanken är, vi fäller in ett litet klipp här. Du kan inte spendera halva semestern på Ibiza och sen komma hit och tro att du kan köra när det passar. Antingen så är du med och då kör vi hela sommaren och vi blir bättre. Eller så kan du sitta hemma med din jävla mobil och snacka med små tjej på Instagram. Okej, Gibbe, då tar vi... Får du med dig allt, eller? Ja, bror, vad tror du? Jag är bodybuilder. Eller vad i alla fall. Alltså, det... Jag börjar göra ryggen. Det där. Oh, jävla, vilken väska, alltså. Mannen, du... Det här är typ den som väska för en helg i Kronfors. Så första högen här, det är träningskläder på 3 dagar. Kör vi! Som ni ser så byter vi alltså om i hallen. Det är lite kallt redan nu, men det ska nog gå bra det också. Det är på grund av restriktioner då givetvis. Men snart är den skiten slut. 28 maj. 28 maj, vad jävlar! Har du sett något större i ditt liv? Draken från Madlyckan Majestad. Då flyger vi. Det är dags. Jag har inte varit på isen oktober när jag spelade en liten turnering. Och jag ska inte glömma skydden nu för det vore så pinsamt. Så hur känns det nu då? Är du taggad eller? Ja, men det här är så bra. Som ni vet så var det inte så jättemånga NHL-proffs som svarade ja till hockey-VM, så att nu har ju Garpenlöv ringt här och se till att det blir en extra träning för ja, men B-laget helt enkelt på is här i Rytorp. Så vi ska väl på flyget i Rytorp. Där har vi. Testa. Innan så var vi runt 55 till 58 på NHL. Nu skulle jag nog säga att vi ligger runt 70-73. Jag skulle säga att det känns lite som när någon ska så här första gången testa att köra bil. Man ska ta körkort. Det är klart att man blir bättre bara efter en timme. Så dålig är vi på hockey. Så att, ta inte med om när jag ramlar i början.
Torlek i slutet när jag skruvade upp Frasse där nere i hörn. Nej. Jag tror jag är ungefär lika bra på hockey så här första gången man kör som jag hade varit på backhoppning. Ja, det, och sen får man ju lägga till, jag körde i alla fall inte mitt bästa idag för att inte liksom... Nej. Det ska ju vara lite kul, det är inte så bra. Hur tycker du grabbarna var idag? Ja, men grabbarna var definitivt bland de bästa jag någonsin har mött på is. Jag har varit på is med Adrian Kempe, Alexander Hall, Sirk Brännström, Joel Eriksson Ek. Ganska namnkunniga spelare, men det här är ändå, ja, men det är på samma nivå, det skulle jag säga. Hur tycker du din prestation var idag då? Den var svettig. Jag fick jobba hårt idag för att hänga med. Frasse King bjöd på otrolig skridskoåkning. Johan skott ska man inte leka med. Tor, teknik och Krillan är bara tuff. Han är fysmonster. Han orkar hur länge som helst. Tror du de platsar i VM-laget? VM-laget? Jag hoppas det, för jag tog ju Noccos företagskort och bokade flygbiljetter till Ria förut. Så att, det blir ju surt annars, men det tror jag. Och vilken låt hade du sett på i omklädningsrummet nu? Ja, men när jag kommer in efter matchen. Mycket Tina Turner och sånt där tror jag. Det är hög volym. Ja, exakt. Och... What's love got to do with it? Nu är klar. Man är så törstig efter det, helt sinnsjukt. Det är bra, nice vad det handlar om. Jag är ju iskall, mannen! Eller? Hallå? Har det varit en träning? Karlén tog ut sig lite för mycket förskott här. Jag är uppe på klinik i Timrå och jobbar. Och dessutom så tycker jag att det blir lite pajigt. Lite Disney-dags när man har någon jävla kamerateam på en träning. Träning, då är vi seriösa och jobbar med rätt värdegrund och jobbar hårt. Då är det inga jävla entertainment som tar de på med borta i Nordamerika. I de svenska ishallarna, då jobbar vi hårt som ett lag. Och killarna, de skiter på sig direkt. Och det kommer massa jävla produktioner och dumheter. Så att, nej, träning är träning. Och sen kan jag gärna hålla på med underhållning också. Jag jobbar med Henke Lundqvist, Head & Shoulders och allt möjligt skit. Så att, men träning är träning. Hur många kalorier har du bränt idag på den här timmen? Två. Jag brände 1030 aktiva tror jag. Jag ska kolla exakt, jag ska inte ljuga. 1043. Aktiva kalorier på 1,32. Jag räknar som vilar också, det är lite lustigt. Det var det inte. Det var ju blodigt allvar. Ännu en dag på kontoret, färdigt. Jag vill att ni kommenterar nedan, vem var bäst idag? Vem var bäst på isen egentligen? Var det Tor? Var det Krille? Var det Johan? Var det Frasse? Eller var det jag? Det var. Kommentera igen. Vad varmt det blir nu. Ha det bra. Som den mångfacetterade man är. Vi ska ta lite handsprit här. Jag har tvättat händerna också, men jag tar lite för säkerhet. Det är viktigt. Nej, men som sagt, som den mångfacetterade man är så har man nu avverkat en eftermiddag som hockeyproffs igen. Och jag hoppas att ni diggade det här klippet, att ni diggade Vetu och grabbarna, de är fett sköna. Glöm inte tumme upp, följa kanalen och kolla på tidigare vloggar. Ses snart igen.